Klas var ofta väldigt hungrig och han tyckte särskilt mycket om kakor. Så då var det ju tur för honom att de hade en så duktig bagare i Hackebackeskogen. Han hette Jösse Bagare och så här brukade han göra när han bakade pepparkakor. När som pepparkakebagan bakar pepparkakor tar han ner från skåpet största grytan och ett kilo margarin. Det ska smältas, inte brynas, så när bubblor börjar synas ska man blanda margarinet med ett kilo ljust farin. Ut i grytan margarinet rörs tillsammans med farinet, åtta äggulor och sedan drygt ett kilo vetemjöl. Sist en tesked peppar strör man ner i grytan och så rör man, sedan hälles hela degen på ett bakbord utan söl. Klas Klättemus och Mårten Skogsmus tyckte att det var på tok att det skulle vara så farligt att vara liten i Hackebackeskogen och att reven och ugglan och somliga andra med för den delen inte kunde låta bli att äta upp de som var mindre än de själva. Därför gick de till den snälla Bamsefar, det var björnen det, och bad honom att han skulle säga till alla djuren att de inte fick äta upp varann på det där sättet. Det gjorde Bamsefar, och eftersom Bamsefar var den största och starkaste av alla djuren så lovade de andra att de skulle göra som Bamsefar sa. Fast reven tyckte att det var besvärligt förstås att inte få något kött. Därför gick han till bondgården som fanns i närheten och stal en skinka ur visthusbon. Han fick förresten hjälp av en liten visthusmus. Jag är en fin visthusmus, här är mitt visthusmushus. Här finns många skinkor feta, men de minskar ska ni veta. Får jag på skinka aptit, knaprar jag i mig en bit. Och det gör jag hela dagen, och så blir jag mätt i magen. Men husbon på gården, han blev arg när han märkte att det fattades en skinka i visthusbon. Han begrep att det var reven som hade varit framme, och så gick han och hans fru på revjakt i Hackebackeskogen. Tyst på tårna får vi gå. Vi får gå försiktigt. Ska man kon på reven få, bör man smyga sig på tå. Det är mycket viktigt. Vi får gå försiktigt. Tänk på detta först som sist. Vi får gå försiktigt. Trampar du på minsta kvist, anar reven arga list. Det är mycket viktigt. Vi får gå försiktigt. Ingen vet var räven är. Vi får gå försiktigt. Det kan hända han är här, kanske bort i busken där. Det är mycket viktigt. Vi får gå försiktigt. Men de fick aldrig tag i reven, utan istället fick de syn på Bamsefars och Nallemors lilla unge som hette Brummelman. Och de tog med sig honom till gården och stängde in honom i visthusbon, för de tänkte sälja honom till en cirkus. Men Klas och Mårten och alla de andra djuren i Hackebackeskogen hjälpte till att befria Brummelman sen. Ja, reven var också med. Och Nallemor blev så glad och Bamsefar tackade allihop och sa att om de inte hade varit sams och hållit ihop så hade de aldrig kunnat klara Brummelman. Och sen bjöd han in dem på en stor fest. Men innan dess måste Brummelman bada, för han hade smort ner sig så förskräckligt när han satt i visthusbon. Nallemor tog fram en spann vatten och tvål och borste och så sjöng hon. Skrubba lilla Brummelman med tvål och borste i en spann. Nalle ska bli fin och ren, han ska bli så mjuk och len. Mor vill skrubba om hon får på bruna ben och svarta tår. Nej bevars vad du är grå på dina tassar små. Titta hitåt så får jag torka nosen din ett tag. Vänd på huvudet får jag se
lilla örat med. Skrubba lilla brummelman med tvål och borste i en spann. Ingen björn i detta land ska bli så ren som han. På festen hos Bamsefar kom alla djuren med, den lilla visthusmusen också. Och de fick blåbärssylt och honungskakor att äta och blåbärssaft att dricka. Men något kött det fick de inte. Reven han höll god min fast han grinade nog lite illa förstås när de sjöng grönsaksätarsången som Nallemor hade lärt sig av sin farbror som aldrig åt någonting annat än grönsaker och som blev 100 år gammal. Den som jämt har kött till mat och skinkor hela dagen, han blir så desto trött och lat och väldigt tjock om magen. Men den som äter palsternacker, han går inte av för hacken. Morotselleri och dille är inte heller illa. Han blir så lagom mätt i magen, glad och munter hela dagen. Får så svenskt i bena att han inte kan stå stilla. Den som bara vill ha kött och äter sina vänner, han blir så desto lat och trött och får så fula tänder. Men den som äter palsternacker, han går inte av för hacker. Det finns kraftig morotsaft för den som håller stilen. Han blir så snäll mot dem man känner, han får många goda vänner och får väldigt fina tänder, liksom krokodilen.